heter Amelia och jag är 10 år och jag kommer från Stockholm i Sverige. Mm. Och nu bor du? I Mariehamn på Åland. Precis. Nu har du kommit med i MGP. Hur känns det? Overkligt. Nej, det känns inte verkligt. Det känns så jättekonstigt. Ja. Berätta om din låt. Vad heter den och hur kom den till? Den heter Dröm och den kom till faktiskt i julas. När jag och min lillebror, vi hade någon sån julshow hemma, typ. Men då så lyssnade vi på någon låt och så kom vi på det här med att nu är det ju att det var MGPs rätt så snart. Mm. Så att vi måste börja tänka på någon låt och så fick vi lite melodin från den där låten. Förutom musik då, vad tycker du om att göra? Jag gillar jättemånga grejer. Jag gillar att dansa, jag gillar att rita, jag gillar att skådespela, jag gillar att måla mycket. Att pyssla glömde jag, att vara ute och att leka i träd, att klättra typ. Så finns det någonting som du inte tycker om? Mörker. Ja. Jag är rädd för det. Vad är det som är så skrämmande med mörker? Nej, men jag har hört så många, jag är fascinerad i skräck. Men när jag hör det så, varför hörde jag på det? Ja. Och så blir jag lite rädd i mörkret när det är jag typ. Ja, jag förstår det. Så din låt Dröm då, den handlar inte om mörker eller? Nej, absolut inte. Berätta, vad handlar den om? Jag vet inte riktigt vad man ska säga. Handlar väl typ om att jag gillar typ att dansa och sjunga och något sånt och typ lite vad jag gillar och sånt. Livet? Ja, det var väl rätt så bra att säga. Ja. Jag har märkt nu när jag har hängt med dig någon dag här, så här att du är väldigt positiv och glad och rolig och sprallig och så. Är du alltid sån? Oftast. Ja. Om jag inte har slagit mig, då får jag ont. Ja, tur att inte något sånt har hänt ännu på lägre. Fast jag är inte heller en sån där som börjar störtgråta direkt. Ibland om jag typ slår mig någonstans så försöker jag tänka att jag tar djupa andetag och bla bla bla. Och sen blir det bättre helt enkelt. Ja. Och när du är 20 år, vad gör Amelia då? Då står jag på scenen i Hollywood. Yes! Det är mitt mål typ. Scenen i Hollywood. Ja, är du skådespelare eller sångerska? Jag kanske vill bli musikalartist. För jag gillar ju både att sjunga och så här skådespela. Så kanske det. Ja, härligt. Härligt med drömmar hör du. Mm. Och det bästa är när man är 10 år så då har du tid att få de drömmarna att bli sanna. Ja. Ja. Du får gärna berätta, har du någon favoritartist, skådespelareartist? Jag gillar då liksom, vad heter det, jag tycker om Ariana Grande, Billie Eilish och Justin Bieber. Okay. Och skådespelare vet jag inte riktigt. Emma Watson tror jag. Emma Watson. Hon tycker jag är väldigt duktig. Ja. 10/10 är också i framtiden, men inte 10 år framåt, men det är ju några månader till det. Mm. Och vad händer 10/10? Visst är det showen då? Det är direkt sända finalen av MGP! Nej! Och hur känns det då tror du? Alltså då känns det nog en blandning av 1000 fjärdelar i magen, lite nervositet, mycket peppning och stolthet. Det tror jag. Du får 1 000 000 euro in på ditt konto. Ja, wow. Nu läker vi. Ja. Vad gör du med de pengarna? Jag skänker hälften till så här barn som inte har det lika bra som vi. För att typ göra någon förening eller något sånt. Eller till någon förening helt enkelt. Och med resten skulle jag nog köpa något semesterhus någonstans. Som du kan åka och besöka. Mm. Skulle det vara ett varmt ställe eller kallt ställe? Varmt. Okej. Okay. Får jag ställa dig en fråga? Få en boll i huvudet och få hål i huvudet eller bryta båda benen och aldrig få eller amputera eller vad det nu hette båda benen. Vad skulle du välja? Det där hålet i huvudet, kan jag leva med det alltså? Ja, du kan leva med det fast det kommer ta ont. Hål i huvudet. Hål i huvudet. Det skulle jag också ha valt. För jag är så sprallig, vet du. Så fast jag nu har ett hål i huvudet men jag kan ju bara springa omkring. Ja. Ja. Så hål i huvudet! Hål i huvudet!